Tjenare alla storfiskare där ute. Idag sitter jag i mitt kök. Jag är inte ute vid någon sjö eller vid båten, ska ut och fiska. Idag ska vi måla bete. AB har skickat 2 mackhybrid, en liten och en stor, som jag ska få måla ordning. Och det gör jag inspiration till att ni ska delta i deras grymma tävling. Du har chans att vinna ett fiskepass med Svart Sonker och få din färg lanserad nästa gång de säljer beten igen. Eller ja, trycker fram nya beten så är det din färg som kommer vara med i den kollektionen. Det du behöver göra för att delta, det är att köpa hem ett mackhybridbete som är omålat. Du designar det helt själv, du målar det på det sättet som du klarar av. Sprayfärg med tuschpenna, med pensel och färg. På det sättet som du har möjlighet. Jag sitter ju i mitt kök. Jag äger en airbrush, men jag är ingen betesbyggare. Och jag är ingen expert på det här. Men jag ska göra ett gott försök för att få till en snygg design för att inspirera er till att delta i den här tävlingen. Jag tycker vi sätter igång. Jag ställer ifrån mig kameran nu så får ni se hur jag målar mina mackhybridbeten. Nu kör vi! Sådär då, nu har vi målat färdigt. Jag är ganska nöjd med resultatet. Jag är ingen expert på att måla med airbrush. Men jag tror, får de här några lager lack på sig, då får vi ett helt annat djup i färgerna. Helt annat djup i den här lilla guldglittret som jag lade på slutet. Ja, jag är riktigt nöjd faktiskt med att jag lyckades få ihop det här. Och att min airbrush höll. Jag hade lite strul med den. Den ville inte riktigt samarbeta. Men det här är vad jag fick ihop. Jag tänker så här att vi skickar ner den i lack 3 gånger minst. Sen tänker jag nog försöka filma den under vattnet så ni får se till och med hur den ser ut under ytan. Men jag hoppas ni tar inspiration av hur jag gjorde nu och kanske ta lite egna tips och tricks för att måla till just ert bete. För det är ett fint pris som ligger i potten. Så missa inte den chansen att delta. Klarar jag av att måla ett bete, då klarar garanterat du att göra det. Men nu gör vi så, jag slänger ner de här i lack, så visar jag upp dem när de är färdiglackade.
Sådär då, där har vi betorna. Då är de klara. De har varit i lack, de har varit nere i vattnet. Så där blev de. Jag är riktigt nöjd faktiskt. Nu måste vi namnge de här betorna. De här färgerna ska ju få ett varsitt namn. Så skriv i kommentarsfältet vad du tycker kan vara ett passande namn till dem. Så bäst kommentar vinner ett litet pris. Och shoutout till min flickvän som har hjälpt mig att filma det här nu på slutet. Och lycka till med ditt bete. Jag tror att du kommer lyckas lika bra som jag. Skicka in ditt bidrag så har du chans att vinna. Skitfiske på er alla så länge. Ses vi nästa gång. Let's fish!